God morgon hörni, alltså från en trebarnsmorsa. Idag är en sån här lugn och skön morgon. Klockan är visserligen 8 och Tintin har inte gått upp än. Men jag kommer göra så att jag ska, för Ted är lugn, han ligger i sin babybjörn. Todd äter frukost, jag ska klä på Todd och så ska jag göra allt klart. Så sen väcker jag Tintin, ger henne frukost och klä på henne. Och sen kommer vi gå till förskolan. Jag tänkte låta Buster sova ut för att, hör och häpna, han har varit uppe med Tintin hela natten. Man tänker ju att så här, när man får ett spädbarn att det är det som gör att man är uppe. Men det är vår mellersta barn som gör att vi är uppe. Så att Tintin är helt galen på nätterna för att hon vill ha mig. Och det var så skönt för att alltså, jag behöver liksom inte ens säga till utan Buster går bara och tar det. Och det är så här, alltså för honom är det ju över om han bara går in med henne till mig. Men då får jag ligga och bråka med henne 3 timmar om natten liksom. Så att nu tog han fighten och han har varit uppe sen, jag tror att vid 2 vaknade hon och klockan 5 hörde jag henne fortfarande babbla. Så att hon får sova lite till, men lugn och skön morgon. Jag omfamnar att ha 3 barn. Alltså jag tycker att det är, hittills så är, alltså man bara har lätt. Ted är så lätt att göra med, men det är också för att han är så liten fortfarande. Så att jag får ju komma tillbaka om några månader. Life is good. Jag tänker att ni har ju ställt så mycket frågor som jag ska svara på när jag kommer hem. Jag har lämnat på förskolan och så är det med det. Men nu ska jag klä på Todd och så ses vi när jag har lämnat barnen. Hörni, we're back from preschool. Eller det är ett tag sedan, klockan är 10. Shit, tiden går så fort. Men han somnade ju i vagnen. God morgon. Ja. Hej mitt hjärta. Ska du äta? Alltså det sjukaste vill jag ändå säga med att amma. Alla som ammar vet det. Att så fort han stoppar munnen i tutten så blir man så jävla törstig. Alltså jag dricker kanske 1 liter vatten på natten. Alltså jag måste ha en vattenflaska vid nattduksbordet. Och jag måste även ha med mig en vattenflaska vart jag går. Och då är det så bra. Ska du bajsa innan du äter? Då är det så bra att den här delen av vloggen är ett samarbete med AirUp. Och alltså deras stålflaska, den jag håller i nu, det är inte bara det att den är skitsnygg. Det är också att den håller vattnet kallt upp till 14 timmar. Så att alltså jag har kallt vatten vart jag än går. För det här är också viktigt. Det kan inte vara liksom någon så här, utan det ska vara det kallaste vattnet jag kan få tag i. Jag behöver ha iskallt. Och då vill jag också säga det att de har ett fantastiskt Black Friday erbjudande nu där man kan få upp till 40% rabatt. Så att jag länkar hemsidan där nere. Jag älskar AirUp och de har 2 nya riktigt trevliga smaker och en är lite så här jul för mig, vilket också är svintrevligt. Så deras nya smaker är alltså chocolate orange. Det är den här som jag tycker är lite julig, som jag älskar. Jag har en kvar så jag tänkte sätta på den nu. Men deras, nu kommer min pojkvän också, White Peach Smoothie, den har inte jag testat än. Den tänkte jag ni ska få vara med för första gången och testa med mig. Men först ska vi få den här killen att äta och så tänkte jag svara på lite frågor angående förlossningen. För att jag fattar när jag kollat på den själv så förstår jag ju att den är väldigt, väldigt oklar. Alltså, I wish you could smell this. För att den här är så sjuk. Det luktar så gott. Alltså. Och så trycker man till som ni vet. Så. Och så drar man upp. Och nu. Chokladpizza. Alltså förlåt, men det är det sjukaste. Det här är så sjukt. Det gör lite ont när jag bara. Men jag har slutat med de här. Jag har ju haft de här plastinläggen. Och de har jag precis slutat med. Så att ibland känns det som att han tuggar. Alltså, även om inte han har tänder. Men att han bara. Åh, vad det är kött och rapa va. Okej. Are you guys ready? Nu så ska vi ge oss an alla frågor och svara helt enkelt på smitan. Okej, då ska vi se här. Vad heter bebisen? Och nu så kan ni ju faktiskt dela med mig om vad han heter. Okej, så att han heter Ted Reuterswärd. Vi bestämde oss egentligen innan han skulle komma ut att han skulle heta Ted. Men sen när han väl kom ut, så jag vet inte vad som hände. Jag började kalla honom typ Theodor. Och det heter ju hans kusin, så det kan han inte heta. Det blev bara så kaos. Så att jag började kalla honom för Theodor och massa annat. Och sen så började Todd kalla honom för Bobbe. Och då kallade vi honom för Bobbe. Det kändes inte som en Ted. Men sen helt plötsligt så var jag så här, nej men nu måste vi bestämma oss. Ju mer tiden går så känns han faktiskt som en Ted.
Och hur mycket vägde Ted och hur lång var han? Han var 50 cm lång och vägde 3343 gram. Exakt så faktiskt. Han är det största barnet jag har pressat ut hittills, om vi säger så. Hur lång tid tog förlossningen? Det började ju med att jag vaknade 4 på natten med Josse och började få värkar. Jag fattade dock inte att det var värkar, så att jag gick på toa och liksom var så här, fan det gör lite ont, och så kom det lite mer regelbundet, men det tog mig typ en timme att fatta att så här, oj men gud, det här kanske är värkar. Så att när klockan var 5, då, alltså det här är också så kul hur man är som människa, men då lämnar jag hotellrummet. Jag säger inget till Josef, jag vill inte väcka henne. Så att utanför vårt hotell, så, alltså precis utanför vårt rum, så fanns det som en soffgrupp. Så där satte jag mig och tog verkar och ringde BB Stockholm. Och på BB Stockholm så vågade jag liksom inte säga att jag inte var hemma, för det kändes så dumt att så här, vem fan sover inte hemma i liksom typ 5 dagar innan du ska föda. Så att jag är såhär, jo men jag är hemma, du vet, och de bara, men du är 2 barn sedan innan, ska du ringa dit en barnvakt typ. Jag bara, jag ringer dit en barnvakt, jag ringer dig när de har kommit. Eller så här, hon bara, ring mig när de har kommit. Så att jag sätter en timer på 20 minuter, för det är så jag tänker att så lång tid det skulle ta för mamma och pappa att komma. Sätter en timer på 20 minuter, det går, jag ringer och bara, nu har barnvakterna kommit, och hon är såhär, ja men känn efter hur du vill liksom. Du får komma in när du vill, för din förra förlossning gick rätt fort typ. Och då var jag såhär, okej, men jag tror jag väntar lite. Och så går jag in till Josse, och då vaknar hon till och är såhär, gud vad är det som händer? För då är klockan 6 typ. Jag bara, nej men jag tror faktiskt att jag ska föda idag, men jag vet inte. Jag bara, det kan vara ett falskt alarm. Så jag bara, men vet du vad, nu känner jag typ att det blir lite mer, alltså nu måste jag ju verkligen andas igenom. Så jag bara, jag åker hem så jag kan åka dit så de bara kan ge mig ett svar svart på vitt. Jag bara, men jag tror jag kommer tillbaka, för vi skulle bli sminkade av Jessica typ vid 8-9. Så jag bara, jag kommer hit vid 9. Så att Buster blir livrädd, för jag har ju hållit på att smsa honom om att så här, jag börjar klocka verkar, lalala. Men hans mobil låg liksom, alltså han såg med barnen i sängen och det var huller om buller, så han kände att sin mobil vibrerade, men han hittade den inte. Så att när jag kommer in då typ 6:30 på morgonen, så möts jag av en buss som bara, vad fan gör du hemma? Alltså skitarg. Och jag bara, jag tror... till mitt försvar, jag hör dörren slitas upp 5 på morgonen. Nej, klockan var 6:30. Buster blev ju jätterädd och jag var ju så här, jag tror jag ska föda, eller vad tror du typ. Mamma och pappa kom, jag och Buster satt oss i bilen och åkte in, så vi var typ på sjukhuset strax efter 7. Och då kollade de mig klockan 8 på morgonen. Och då var jag 4 cm öppen, men mina verkar var fortfarande, även om de var sjukt långa, för de var alltid över 1 minut långa. Men de kom så här, vissa kom med 5 minuters mellanrum och vissa 8 minuters mellanrum. Men de kollar mig vid 8 och så säger de, men då eftersom att jag är så oregelbunden så är de så här, chilla kvar på rummet, häng här, vi kommer tillbaka vid 10 liksom. Det är 2 timmar. Och vi bara okej, fine. Så det går en kvart och då ringer jag på klockan och bara, nej alltså nu är det, alltså det är 1 minut verkar var 3:e minut. Och de gör så ont, så att jag bara, nu är det någonting som är på G liksom. Så att de rullar in lustgas då, va? Vid 8, strax efter 8 liksom. Och den tar jag tror jag har skrivit upp i min anteckning att 09:51 så fick jag epiduralen. Så att liksom, jag kör lustgasen typ någon timme och sen så är jag såhär, nej men gud, jag måste ha epidural nu. Jag tror att det är lika bra. Eller så här, varför ska jag ha ont när jag ändå bestämmer mig för att ta epidural? Så det tar typ 40 minuter innan de kommer och sätter in den. Och här börjar jag ju bli trött, för jag är ju varken typ så här, jag har inte ätit sen kvällen innan. Jag är också inte hungrig, men jag är bara trött på energi. Så jag lägger mig ner och vilar, så att, för jag tänker att epiduralen började väl verka då vid typ 11. Så jag lägger mig ner och vilar, sover lite. Jag tror att vid typ 11:30 kommer de in och är så här, men nu kanske du ska ställa dig upp eller typ sitta och gunga lite på den här pilatesbollen. Så jag börjar göra det. Om jag minns rätt, nu skrev jag inte upp det, men jag tror att 12:40 så tror jag att jag känner så här, nej men nu börjar det trycka på neråt liksom. Det enda som störde mig på hela den här förlossningen var att jag kände mig så bajsnödig. Och det var verkligen, alltså det var ett moment som blockade lite min förlossning mindset. Vi börjar och jag sätter mig först på den här stolen och Buster står bakom och klappar på mig. Vi är inte så gulligull, kan man säga så? Alltså du är mer, de ville ju verkligen att du skulle hjälpa mig mer. Och jag var lite mer så här, hörni, backa, jag sköter det här själv gärna. Håller du med? Hade du kunnat, hade du gått ner och lagt dig i någon grotta? Ja men typ, lite så. Men så vi börjar med att sitta på pallen, men då tror jag på grund av mitt åderbråck, för det känns som hela min snippa ska spricka. Så att jag är så här, nej men det här funkar inte, det är för mycket tryck
neråt och det spänns för mycket. Så att jag står på knä i sängen när vi börjar liksom krysta på riktigt. Och då är typ klockan, alltså, ja, 1 tror jag. Och då får jag även lustgasen för jag tror min epidural börjar gå ut här. Och så att jag känner av krystvärkarna mycket mer och det är ju lite ondare den här gången än med Tintin. Så att jag har lustgas och i början så de var så duktiga också. Jag vill bara säga det, jag älskade min barnmorska och den här läkaren. Men de säger då först att så här, jag ska inte krysta utan jag ska bara släppa igenom de här krystvärkarna. Så det gör jag och det är så sjuk känsla för att alltså, kroppen funkar på så sjukt sätt. Så att jag tror inte jag kände det här med Tintin för att min epidural fortfarande förmodligen var så hög. Så att, alltså, så att det var, på så sätt kanske det var trevligare med Tintin så att det kändes som hon slank ut lite. Jag slappnade liksom bara av i de här krystvärkarna och han liksom började liksom komma ut lite. Och sen så började de be mig liksom ta i lite mer. Och det är här, till skillnad från andra gångerna, som mitt djuriska jag kommer fram. För det har ju inte funnits innan. Men här kände jag verkligen att jag fick kämpa. Så att här är det liksom så här, du vet så här, jag skriker som en grottkvinna. Och jag känner det här huvudet åka ut. Och sen avtar verket. Så slupp, åker in igen. Åker ut. Alltså du vet, och jag frågar dem så många gånger, jag är så här, är vi alltså så här, är vi, för jag var så rädd för typ sugklocka eller att det blir ett kejsarsnitt istället. Jag kände att jag typ inte hade någon kontroll den här gången. För att jag tyckte det gick långsammare än vad det gjorde med Tintin, själva kryssningsfasen. Och jag tror att det var det som gjorde mig liksom orolig. Men de var så bra, de var så här, men det är jättelugnt, allt går precis som det ska, du gör ett jättebra jobb. Alltså de peppade mig verkligen. Och sen så lägger jag mig då på sida och Buster hjälper att hålla upp ena mitt ben. Alltså jag ligger liksom så här och han håller upp mitt ben. Och de... alltså jag börjar krysta och alltså jag vet att jag kollar på Buster någon gång och vad jag säger typ, för i helvete. För att jag kände huvudet så nära att hela huvudet skulle vara ute och så åkte det in igen. Och det kändes liksom den här gången, alltså det brände lite mer och alltså det spände lite mer. Så jag trodde ju verkligen att så här, alltså det kändes som jag sprack. Men hans huvud kommer ut. Han börjar skrika direkt. Så att... Det var väl också att du hade så här, du har ju sån jävla vinnarskalle på ett sätt. Så att du var ju typ mest nervös att den här förlossningen skulle bli sämre än den med Tintin. Exakt så. Du satt ju bara och jämförde allting. Ja, men... och liksom, så här var det förra gången, så här gjorde jag. Alltså det var ju liksom... Jag tror, alltså vi typ såhär 10:01 så började ju de vara så här, men jag tror att han är ute om 10 minuter, lalla. Alltså det var så sjukt då att vara så här, gud han är ute om 10 minuter. Jag bara, det här är det sjukaste. Alltså det är så lyckokänsla. Till slut kommer alltså det här huvudet ut och han börjar skrika direkt. Så att återigen så är jag fast på sidan. Tittar liksom ner, ser ett hårigt huvud som skriker mellan mina ben. Och krystvärken avtar. Alltså, det ser ju, för det här hände ju med Tintin också. Så det känns ju typ som att hans huvud var där en kvart. Men det var ju typ några... 15 sekunder. Huvudet är ju verkligen det jobbigaste. Men hans kropp är ju bara, det känns ju bara som att hela han bara slupp ut. Och 13:31 lägger de honom på bröstet. Så att man skulle väl kunna säga att, alltså ska jag räkna att min förlossning började vid 4? Ja. Eller ska jag räkna att den började från när jag kom in på sjukhuset? Nej, men vid 4 på natten. 04, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 9 timmar. Lagom skulle jag vilja säga. Alltså det här var en så fin förlossning också. Alltså så fort jag fick upp honom på bröstet så sa jag ju då givetvis till Buster, som jag alltid gör, att vi måste ha en till. Jag bara, när ska jag känna mig klar? Alltså när ska jag få nog av den här känslan? Alltså jag vill vara i den här bubblan för evigt. Och på svar på frågan hur lång tid den tog, så tog den alltså 9 timmar. Vem kom på namnet? Vem kom på Teds namn? Det var typ jag, tror jag. Congrats, do you have a room for Ted? Och nej, Ted sov ju i vår säng. Vi har en side by side crib som ni såg i förra vloggen. Som jag köpte upp på Bonti. Vi kan ju länka den här nere igen. Vi tänker att han kommer ju vilja sova med mig typ 1 år till. Så att han får inget rum förrän han fyller 1, tänker vi. Vad var värst och bäst denna förlossning? Och värst skulle jag nog säga var nog mitt eget mindset till liksom hur lång tid det skulle ta. Alltså att jag var så himla inställd på min förra förlossning och var så himla rädd då att så här,
att det inte skulle gå som den liksom. Så att det var nog att jag själv blockade mig lite, som jag tycker var dumt. Och bäst är nog alltihop. Nej, men givetvis att få upp honom på bröstet. Men jag tycker att allt gick så himla bra. Och det var verkligen mysigt. Jag saknar sjukhustiden redan. Alltså BB Stockholm är fantastiska. Hur mådde du dagen innan verkarna drog igång? Och jag mådde helt normalt. Alltså det var liksom, jag kände ingenting, om jag ska vara helt ärlig. Varför kom Todd med kejsarsnitt? Jag hade en vägg i min livmoder som jag nu har tagit bort. Och han låg i säte. Så att, och det gick inte att vända honom på grund av den här väggen. Så att då kom han i kejsarsnitt. Tycker ni inte Todd och Ted är lite väl lika? Och vet ni vad? Det är så många som har sagt det här. Och nej, alltså för mig är Tintin och Todd lika. Alltså jag säger fel på deras namn. Så att jag tror inte att det här kommer vara problem. Nej, jag tycker inte det är för likt. Hur går det att rodda 3 barn när du är själv med dem? Just nu är det lätt. Jag tycker att det funkar hur bra som helst. Känner inte jättestor skillnad. Ted, men han sover ju liksom och är väldigt medgörlig i alla fall. Men jag kan tänka mig, vet du vad jag tror kommer vara jobbigast? Det kommer vara att klä på 3 barn för att gå till förskolan och sen klä av, alltså förstår du, man ska bara klä på Ted egentligen för att ta honom till förskolan och sen gå hem igen. Och det kanske kommer vara lite jobbigt. Gick det hem 6 timmar efter du födde, var det inte helt slut, vidriga sammandragningar. Vi var ju klara att åka hem. Han var ute 13:30 och vid 15:30 var vi så här. Ja, vi kan åka hem nu. Men vi behövde vänta på barnläkaren, så vi trodde det skulle komma 17:30. Men barnläkaren kom först 19:30. Eller hur? Ja, någonting sånt. Ja, exakt. Så att vi åkte hem, vi åkte hem typ någon gång mellan 7 och 8 åkte vi hem. Vilken smärtlindring föredrar du samt vilken förlossning har gått smidigast? Jag har tagit både lustgas och epidural. Jag tycker att jag vill inte ha ont när jag kan välja att inte ha ont. Så att jag tycker båda är fantastiska. Men hade jag fått välja mellan lustgas och epidural så hade jag ju valt epiduralen. För lustgasen hjälper dig bara liksom igenom smärtan, men du känner den ju fortfarande. Medan epiduralen tar ju bort smärtan helt. Och jag tycker att både Tintin och Teds förlossningar gick toppen. Jag gillade ju inte Todds eftersom det var kejsarsnitt. Men den gick också smidigt. Alltså det är ju så här, det var mer efteråt som jag tyckte var jobbigt. Men det går inte att välja Todd eller Tintins. Eller Ted eller Tintins menar jag. Tycker ni inte Todd och Ted är lite väl lika? Och vet ni vad? Det är så många som har sagt det här. Och nej, tips för BB-väskan till dig själv. Jag använder som sagt ingenting. Jag kom dit i min djärvpyjamas och jag åkte hem i min djärvpyjamas. Eftersom att jag hade på den en del av förlossningen, men eftersom att det inte var en så hård förlossning, jag blödde inte så mycket, så att var ju den fräsch, så att jag kunde ju liksom bara sätta på mig byxorna och åka liksom. Blir det några fler barn eller känner du dig klar efter Ted? Jag vet inte. Det är svårt att säga nu. Vi måste nog kanske vänta tills han blir lite äldre. Känner du ingen baby blues, känner du bara lycka. Och som sagt, det har bara gått 2 veckor, men jag känner just nu bara lycka. Alltså jag är så kär i den här kabraten. Vad säger man? Kabraten? Nej, krabaten. Buster får ju knappt vara med honom. Han måste ju typ fråga bara, kan jag få hålla Ted? Och det var ju så många som också undrade hur många gånger han vaknar på nätterna. Och han är väldigt snäll. Alltså den vi har jobbigast med just nu är som sagt Tintin. Han är vaken lite då och då och ammar, men det är liksom inget jobbigt. Jag behöver inte som med Todd gå omkring och vagga honom eller så. Så att på så sätt det kommer ju säkert, ja. Det har gått 2 veckor, jag måste chilla. Hur går det med amningen? Och som sagt, det gör fortfarande lite ont. Jag tycker det här har varit kanske den jobbigaste gången att amma. Det känns inte heller som jag har så mycket mjölk. Jag ska på återbesök på torsdag, så då får vi ju se om han har gått upp. Han hade gått ner 200 gram när de var här på hembesöket, så då vägde han 3,1. Ja. Får sån panik och han luktar så gott. Han luktar så jävla. Nu kanske ni fattar lite mer hur det gick med förlossningen och ni har fått svar på era frågor. Jag ska klä på mig, vi ska åka in till stan, jobba lite och käka en mysig lunch så att ni får hänga med.
Vi har med honom idag på jobb. Hallå? Fick jag ingen fokus. Här är jag. Där är du. Nu ska vi testa här. Och så tar vi fram peach smoothie. Jag är som sagt lite skeptisk. Jag vet inte om det är namnet smoothie som får mig vara lite skeptisk. Men den doftar väldigt gott. Doftar. 3 minutes later. Oj, den var väldigt trevlig. Väldigt mycket peach. Ja, men den här var jättegod. Nej, jag gillar mer choklad och apelsin, men den här var riktigt trevlig. Apelsinchoklad. Och jag vill också säga att den är fortfarande iskall. Nu hörni har jag sminkat av mig och jag sprattar på lite faktiskt runt och sol i mitt face. Och sen ska jag sätta mig i en taxi till Josse. Jag och Bobbe såklart, eller Ted, för att vi ska överraska henne, för hon fyllde 30 igår och kom precis hem från Paris. Så att det är planen. Jag kom med ett jättegulligt sätt från, jag kan visa det bättre sen, från Twist. Med på jättesköna byxor och så har de en sån här liten snygg logga. Så let's go. Verkar nästan att jag gjorde 4, men på riktigt typ först vid 8. Alltså så att det var ju roligt liksom. Ja. Och 13:30 var ni ute. Vad är det för en dag? Vad är det för en dag? Ja, det är ingen vanlig dag, men det var inte igår för de kom ut för 30 år. Hurra. Vad håller du på dig? Oj! Vad gjorde du då? Dirty! Du kanske ska bli... Det är bara att de är för långa. Jag har tagit XL. Alltså, det är som en enda stor... Jag vet inte Vad? Det ser ut som att du är liksom en kangaroo. Ja, har ni något problem med min arm? Hoppa in här. Är du naken under? Jajamän. Ingenting? Jo, tror sig. Men snart. Så jag är hemma efter en jättemysig kväll. Fan, alltså Josse fyllde 30 det blir igår. Kom hem idag. Och alltså Josse är ju som ni vet min absolut bästa tjejkompis. Vi har varit bästisar sedan, jag vet inte hur länge. Alltså det är typ, alltså vi hade känt varandra i gymnasiet. Alltså typ när vi var 15 år har vi varit bästisar. Alltså det är helt sjukt. Och vi kommer bli gamla ihop och jag älskar henne så mycket. Och alltså alla som lär känna Josse
är ju också så här, alltså hon är den mest underbara människan som finns. Alltså jag känner ingen som är så oegocentrisk som hon är. Alltså det är också en grej man inte får glömma med just det. Hur engagerad hon är med mina barn utan att ens ha barn. Skål för det. Nu har jag precis fyllt min air up med vatten så att ni vet vad som väntar. Jag undrar vilken smak vi ska avsluta kvällen med. Jag tror att jag tar tillbaka min choklad och apelsin. Men glöm inte bort. Gå in på länken här nere i beskrivningen och ta del av deras erbjudande där du kan få upp till 40% rabatt. Alltså främst för att den håller kylan så länge. Så spana in deras hemsida. Där får man att dricka så mycket mer vatten. Jag vet att det var så uppskattat för jag gav en air up till min mamma. Och hon har varit så glad. Och varenda gång jag varit hos henne nu så har hon sagt hur mycket mer vatten hon faktiskt dricker när hon har den här. För att hon är också som mig att hon tycker att det är tråkigt att dricka vanligt vatten. Men man fattar att man måste göra det. Och speciellt typ nu när jag ammar så måste jag verkligen det. Så hörni, puss och kram. Glöm inte, kika in beskrivningen. Vi ses nästa vecka. Imorgon ska jag faktiskt hämta ut min nya bil. Så att det får ni hänga med på. Love you.